om en till challenge med Carolina Reaper. Ja, det var det. Ja, ja. Det här är alltså min hemliga gäst. Jag är Nico. Hallå. Bra. Skål. Det var en fan. Fan! Alltså, vi börjar så här och så. Ja, vi får se. Då kör vi. Skål. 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 Åh, fy fan. Jag måste se det, men... Borta på det här, absolut! Absolut, testa! Ja. Carolina Reaper. Du kan ändå hämta lite mjölk åt mig också. Ja. Jag är lite orolig för den där. Höjdpunkten, Carolina Reaper, 2,2 miljoner i poiskoilskalan. Alltså, de är inte små. Ja, de är inte stora heller. Men det kommer nog... Svida rätt bra. Det kommer nog svida. Skål! Vad du bränner! Vad du bränner! Den här var värre än vad jag hade tänkt mig. Ja, och jag har fått någonting i ögat. Jag tror jag har fått det riktigt i ögat. Ja, in i käften då, förbannade jävla hamburgare. Åh, oh, fy fan. Det här var starkt. Samma som vi loppade mango i. Åh, oh, jävlar. Hur mycket ska du ha på mig? Tack, Nico. Jag smetar ut det. Kan du smeta ut det där så? Nu har jag smitt ut den där. Sådär. Ja, men jag måste finna så vidare pizza. Ja, nu har vi ingenting att dricka, men vi har inte kommit över det. Nico. Det var din. Nej, spyt det! Jag är tillbaka nästan döda. Jag sitter och äter en vaniljglass som hjälper. Mjölk. Det var det, ungefär 3 minuter sedan. Ja, någonting sånt. Och det brinner fortfarande. Något jävligt. Jag tänkte bara lägga till det så. Skrapt en timer så att det är man. Jag kan sätta... Nej, det går ju inte. Va? Det går inte att sätta en timer nu. Nej, det är ju för sent. Men, vad vill ni se oss göra nästa video? Skriv gärna en kommentar nedanför, eller hur? Vi har kvar... Och den är kryddad. Men jag tror färdig, men den har vi kört. Magnus Johansson, det här är ditt fel. Eller hur? Jag tror vi ska ta allt, men det var tur att det inte tog med. För att... Vet du vad du kan göra? Ska vi ge dem ett bonusmaterial? Vi gör köttfärssås på hela den här nästa gång. På 500 gram. Ska vi göra det? Nej, jag vågar inte lova någonting just nu. Låt mig, det här tar jag... Vi lämnar det öppet. Eller hur?